Eu tenho que topar mesmo, da Nej, Jo. Jag det går inte. kan ta någon annan jacka, jag har så många. Du kan välja en jacka åt mig. Hej, herregud, idag dagen kommen. Jag är ganska trött. 8:05 är klockan och vi är på väg nu för att hämta Kerstin. Vi är där om 2 timmar ungefär. Ska jag hoppa av någonstans och handla, ja, men något att äta till mig och några lite grejer till uppfödaren och så. Och sen så börjar vårt nya liv helt enkelt. Känns det bra? Och jag känner mig lite nervös, men jag känner mig inte så nervös för livet med hund eller att vi inte ska klara oss, att jag börjar bli lite så här nervös över min allergi. Jag tror att det kommer gå bra, men jag vet inte. Det är bara lite nervigt liksom, eftersom man inte vet. Det känns som att jag ska vara Therese Lindgrens lite halvdana kille. Ska försöka spela med i vloggen, eller typ Margax-killen. Ja, du känns inte riktigt som en blogg eller liksom YouTube-kille. Alltså jag vet inte om du skulle göra ett så bra jobb om jag hade en sån här stor blogg och du behövde ta en massa bilder på oss eller på mig när vi var på semester och sånt. Det skulle inte bli så bra, tror jag. Nej. Om jag blir en känd bloggerska någon gång så får jag skaffa mig en assistent, helt enkelt. Ja. Hur som, herregud. Allting känns bra. Jag sov sådär. Jag har sovit ganska dåligt de senaste typ 2-3 veckorna. Jag vet inte varför. Men jag drömde att vi skulle hämta Kerstin. Filma de här små staketsnuttarna. Vad är de till för egentligen? Drömde i alla fall att vi hämtade Kerstin, men att vi fick fel hund hem. Alltså att vår uppfattning av vem som var Kerstin hade varit fel hela tiden. Och att det blev så jävla konstigt då, för att så här, vi har ju inte lärt känna Kerstin än, egentligen. Så att egentligen så skulle man ju lika gärna kunna ta en annan hund, men det skulle man inte, för man har ju fått ett sånt band till henne också. Genom bara att ha träffat henne en gång och kollat på filmer och sånt. Det är jävligt konstigt. Oh well. Då kör vi! Herregud, nu är det dags, nu är det dags, nu är det dags. Gud, vi är jättekissnödiga båda två, för vi är så nervösa. Kerstin. Hej. Ja. Oj, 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 du ska hem till oss nu. Kerstin, här är hon. Hej. Oj, hon skakar. Oj. Det är lite svårt att filma. Jonathan kör ju, jag håller koll på henne. Så att vi ska väl åka ett tag nu och så får vi se om hon somnar eller om hon är vaken. Och beroende på det så kommer vi väl stanna till och rasta henne och käka någonting. Men hittills så tycker jag inte att det har slag... Alltså det har inte... Jag tycker inte för mig att det har riktigt sjunkit in att vi ska ha henne. Alltså så här, nu är hon här, men det kommer hon inte vara sen. Känns det så. Okej, men nu måste jag sluta filma. Och ta hand om Kerstin. Okej.
Som ni ser, mamma är ju här. Vad känner du, mamma? Kärlek. Ja, får se hur vi gör i kväll och i natt när vi ska sova. Vi vet typ inte riktigt än. Om någon ska sova i vardagsrummet med henne eller om hon ska sova i sovrummet med oss. Vi shall see. Det blir spännande, va? Det blir väldigt spännande. Ja, nej, men jag ska väl börja åka hemåt då. Hur känns det? Jo. Overkligt. Såklart. Och det är väldigt gulligt. Ja. Stating the obvious. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är riktigt trött. Kerstin har redan somnat in i vardagsrummet. Men tanken är ju att hon ska sova här i natt. Här är hennes bädd och så har vi galler för sådär på natten. Och sen så kommer Jonathan sova här så att han kan liksom ha access till henne på natten om hon vill komma upp eller om hon liksom gnyr eller så. Och framförallt för också för att gå ut och kissa om hon behöver det. Just nu så ligger hon här. Och jag skulle ändå vilja säga att första dagen med... Oj, nu vaknar hon! Ja, nu ska vi ut och kissa då. Men det jag tänkte säga var att första dagen med henne här har faktiskt gått jättebra. Vi var ute och tog en lite längre promenad förut. Eller lång var den inte, men liksom för henne var den lite längre. Och varit ute och kissat och hon har inte kissat eller bajsat eller något inomhus en enda gång. Men nu ska jag gå ut med henne och sen gå och lägga oss. Gick det bra? Ja. Alltså man kissade men direkt när man kom ut. Perfekt. Aj! Vi måste verkligen duscha henne idag med de benen hon håller på. Ja, vi ska göra det. Mycket. Det verkar som hon är irriterad. Ja, men vi gör det. Oj, första natten är avklarad. Mm. Fan vilken success. Ja. Eller? Jo, men det får man väl säga ändå, tror jag. Ja, alltså hon vaknade ju. Vi har varit ute med henne 3 gånger mitt i natten. Och nu en gång tidigt på morgonen. Nej, 2 gånger på mitt i natten. Men inte du ute 3 gånger? Nej, jag var inte redan. Aha, 2 gånger mitt i natten var vi ute och hon kissade direkt vi kom ut typ och hon har inte kissat till sin säng och hon har sovit i sin säng hela natten. Men jag menar, hon gnäller ju lite men efter typ 30 sekunder slutar hon ju gnälla. Hon är ju lite trött men kolla. Okej, nu tänker jag sluta filma för den här gången. Ja. Vi... Jag fortsätter filma lite. Sen, men det kommer jag lägga upp lite senare. Så...
Hej då! Hej då!